Hallå Di! Idag så tänkte jag faktiskt att vi ska kolla på lite bilder. Men det är inte vilka bilder som helst, för alla dessa bilderna, de har en läskig historia bakom sig. Och jag kan inte helt garantera att det här är sant, men vi kan väl i alla fall låtsas det. Nej, men det känns trovärdigt, men vi sätter igång! Okej, så detta fotografiet togs under första världskriget i september 1916. Moderna vapen var den nya uppfinningen under den här tiden och det gav ju soldater möjligheten att kunna döda exakt hur mycket de ville. Soldaterna upplevde ofta trötthet, trauman, mardrömmar, nedsatt syn och hörsel, och de hade ofta ett väldigt så här förskräckt ansiktsuttryck för att, ja, de var ju förskräckta. På bilden här då så ser vi John Verrecker som sitter i en grav. Han var en brittisk soldat som för det mesta kallades Lord Gort. Och ja, det ser ut som att han har drivits till galenskap på riktigt, alltså, look at him. Men det kan vara inte så konstigt att han ser ut så här efter att han har stirrat döden i vit ögat så många gånger och efter att han sett allting som har förstörts under första världskriget 1916. Så det är fullt normalt att du ser ut så där. Stackars människa, säger jag bara, alltså stackars människa. På denna bilden så ser vi en bränd och skadad bebis. Och bebisen sitter och gråter bland kaoset vid bombningen som var i Shanghais södra järnvägsstation 1937. Och detta är då kallat slaget vid Shanghai, och det liksom hände under ett stort krig mellan Kina och Japan. Och det gick till så då att de japanska militärstyrkorna, de liksom avancerade sin teknik väldigt mycket. Och sen så attackerade de Shanghai. Så Japan släppte då som sagt bomber på Shanghais södra järnvägsstation. Enligt H.S. Wong så väntade den här fotografen som tog denna bilden tillsammans med 1800 människor, främst kvinnor och barn, på ett tåg som skulle komma. Och när japanerna bombade dessa människorna så trodde de nog att det var en krigstrupp. Men sanningen var bara att alla stod och väntade på tåget. Denna gråtande bebisen på bilden var en av många dödade och skadade barn. Och det är bara så hemskt. Alltså jag har inga ord. Alltså det är riktigt hemskt. Denna bilden är så känslosam att kolla på, tycker jag. Som 16-åring fick Anneliese Michel några epileptiska anfall och diagnostiserades med epilepsi. Hon behandlades på ett psykiatriskt sjukhus och fick liksom medicin för sitt tillstånd. Men när hon blev 20 så blev alla övertygade om att den här orsaken till hennes beteende inte var på grund av epilepsin, utan det var på grund av demoner. Hon var besatt av en väldigt stark och ond demon, sa de. Eftersom att hennes tillstånd försämrades med medicin så sökte sig hennes föräldrar till en präst och så gjorde de en exorcism. Anneliese började så småningom börja vägra att äta, så att föräldrarna slutade söka medicinsk hjälp helt och hållet. Under en period av 10 månader så genomfördes hela 67 exorcismer på henne. En eller två per vecka som varade upp till 4 timmar. Hon dog tyvärr den 1 juli 1976 på grund av svält och uttorkning. Och när hon dog så vägde hon 30 kilo. Alltså 30 kilo. Och hon hade helt brutna knän för att hon hade sprattlat med benen så himla mycket. Alltså gud. Tänk att sprattla med benen så mycket att du bryter dem. Alltså knäna då. F***, vad sjukt. Alltså det är så läskigt. Alltså hon ser verkligen förstörd ut. Man vet liksom inte vad har hänt med denna människan. Alltså fy. Den 22 juli 1975 så började brinna i ett höghus i Boston. Diana Bryant och hennes guddotter Tiara Jones bodde i en lägenhet 50 meter upp. Så från deras fönster så klättrar de ut på en sån här balkong som har en stege som man kan klättra ner från. Ni har kanske sett det från vissa höga byggnader, att man klättrar ner på såna här nödfallsstegar. Liksom, en sån skulle de klättra ner från, 50 meter. Men när de väl skulle klättra ner från stegen så bara kollapsade hela balkongen och både Bryant och Jones föll ner. Bryant fick många svåra skador i huvudet och på kroppen, så några timmar senare så dog hon på sjukhuset. Lilla Jones, hon överlevde, och det var väl tack vare att hon landade på Bryants kropp, så hon fick ju ett lite mer mjukare fall. Men ja, ni ser ju här på bilderna, så det är helt sjukt att de har fått det in action. Jag vet ju inte om det är sant eller så, men alltså om detta är verkligen dem på riktigt, då är det alltså svincoolt. Okej, det kan vara hemskt att säga att det är coolt, men tänk att få det momentet på kamera. Så hemskt, på samma sätt som att det är häftigt. Jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka mig, men ja, jag hoppas ni förstår vad jag menar, så att jag inte låter
hemsk. Okej, så det var de bilderna. Ifall du tyckte det här var intressant, låt mig gärna veta det. Ge detta jättegärna en like och glöm inte att du är bäst och att jag älskar dig. Hejdå!